Ibland har vi att göra med sådana här tårtbitar, eller som de egentligen heter, cirkelsektorer. Och då vill man ju ibland veta hur lång den här delen är, det som kallas för en cirkelbåge. Och för att veta det så behöver vi till att börja med mäta vinkeln här, och det har jag gjort. Den är 60 grader. Vi behöver också veta radien, den som är 4,5 centimeter. Och om vi nu ska räkna ut det här så behöver vi utgå ifrån vad hela cirkeln är, omkretsen på hela cirkeln till att börja med. Och veta hur stor del vi ska ta av den. Och eftersom det är 60 grader vi vill veta och 360 grader i hela cirkeln, så tar vi 60 delat med 360 för att få veta hur stor del det vi vill ha reda på. Sen använder vi formeln för cirkelns omkrets och multiplicerar med det, alltså pi gånger 2r. 2 gånger radien betyder det här. Det är också samma sak som diametern. Vi kan räkna det var för sig. Vi kan börja med att räkna ut omkretsen så här. Pi gånger 2 gånger r. Och sen ta och multiplicera det med 60 delat med 360. Men vi kan också räkna ut allt på en gång. Och det är det jag tänkte att vi ska göra just nu. Då gör vi alltså så här. 60 grader delat med 360. Alltså alltid dividerat med 360, men så väljer man det gradantalet som är i den cirkelsektor man räknar på. Och i alla fall 60. Sen multiplicerar vi med pi. Då avrundar vi det till 3,14. Och 2 gånger r. Det är alltså 2 gånger 4,5. Här hade vi kunnat skrivit bara gånger 9 om vi ville direkt. Men vi följer formeln och skriver sådär. Och här kan det vara lämpligt att ta fram en miniräknare, för det här är lite jobbigt att ta i huvudet. 60 delat med 360 börjar vi med. Så multiplicerar vi med 3,14. Så multiplicerar vi det med 2. Och slutligen med 4,5. Och då får vi svaret då ungefär, om vi avrundar, ungefär 4,7. Och enheten blir kvadratcentimeter. Nej, det blir det inte alls. Nu håller jag på att lura er. Enheten blir centimeter såklart. Eftersom det är en sträcka vi har att göra med. Så.